För tre veckor sedan, den 21 oktober, nylanserades webbplatsen Kulturarv Västmanland. Webbplatsen är ett samarbete mellan Region Västmanland och länets samtliga kommuner. Men även med Västmanlands hembygdsförbund och fornminnesförening samt Västmanlands läns museums arkiv och bibliotek. Tanken är att sajten på sikt ska bli ett levande och digitalt uppslagsverk och arkiv av länets rika och unika kulturhistoria. Projektledare är Linda-Marie Engberg.